Välkomna till en helt ny video här på min kanal idag. Som ni ser framför skärmen så ska vi helt gulland där. Ja, vi ska köra multiplay där. Så vill du ha en server upp? Ska vi se liksom, jag ska vaska lite guld nu och se om jag hittar någon. Jag ska bara stärka till den här också. Stänga så här så. Så. Jag tänkte faktiskt att vi skulle börja med att den här kan stå intryckt rakt, så. Okej, så vaskar vi lite ljudet här då. Av vinkeln här då. Så. Ska vi gå hem till lite sand där borta. Se om vi hittar någonting nu. Ska vi vaska upp det här så. Råk ganska mycket så. Se det här då. Här är det, ska vi se lite. Här har vi, se det här. Här har vi smuggelgården öppna ner. Ska vi se, ska vi ta upp den bara in. Eller vi tar upp den sista, jag har sagt. Jag tror det är lättare så. Så små att man kan ta upp den sen bara. Är den större? Det är de här guldkornen här. Lite. Så. Den är väl. Så nu kommer det bli guld här så. Jag ser guldet här då. Där, där. Ska vi ta upp och sälja det snart. Så där står de här små guldkornen, ser du vad vill du så här. Så. Ja. Här är guld där, ser du. Inte allt mer sånt bara. Man ska lite mer guld där. Det finns inget mycket alltså. Oh my, kan jag se, ska vi kolla hur många. Där har vi en på två. 1,55 ens, det är nice. Eller ens, det är så man räknar det. Men så bakom hitta hinken, de är den där. Där var den nu. Lite långt bort där istället, bara så låsa den bara. Så, ska vi låsa den också. Men det är så, så. Så.
Det var den här lite mindre guldkorn då. Men här kan man hitta guld liksom hur mycket som helst. Det är helt nice ändå. Nu ska vi se hur mycket guld det är. Det var alltså... Ska vi bort det eller är det lite kollisionsproblem där? Så. Nu ska vi se vad det var. Så. Det var alltså 3,5 ens då. Det är nice ändå. Vi får kolla in det. Så. Ska vi se hur mycket det här är. Det är 2 ens nice. Det är så vi kan ha lite guldkorn säkert. Lite guldkorn. Kommer upp stora och ta allt upp dem liksom direkt, tänkte jag. För att jag, nu kommer det se små. Nej. Tar vi inte upp dem så. Så. Vad gör vi se? Vi säljer guldet också snart här. Nej, jag kan ju säga att vi säljer guldet nu. Vänta, vi ser. Eller vänta så. Tappte så. Har liksom ganska mycket guld där. Så ska vi veta så att vi säljer det. Det är så. Om man kackar sin dogger. Ge fin lite hund nu. Okej, så nu har vi hittat guld för 11 000. Så, det hörs i en annan video. Ha det så gött så länge. Hej då.